Här har vi en helt ny jättespännande bok för alla 9-12-åringar. Och här träffar vi Siri. Och Siri, hon bor i en liten stad eller en liten by som har skog hela vägen runt. En morgon så vaknar Siri med att allt är mörkt, det är kallt, strömmen har gått. Och snart så finner hon och hennes familj utav att det här har hänt i hela stan. Det finns ingen ström någonstans och ingen förstår riktigt vad det är som händer. Men då kommer nyheten. Ett barn har försvunnit under natten. Vart har barnet tagit vägen? Det är det ingen som vet. Det låg i sin säng och helt plötsligt så var det borta. Det här upprepar sig. Ett barn försvinner varje natt. Tillsammans med sin kompis Mirza så tar Siri reda på att det är något mysko med det här. En av de som försvinner är Mirzas syster och sen också Siris. De måste leta upp sina syskon, de måste ta reda på vad har hänt och få tillbaka dem. De letar spår och det här tar dem tillbaka till en scen som handlar om skogsflickan. Men spökena så, finns det verkligen och finns förbannelser? Mm. Det kommer Siri och Mirza att ta reda på och de kommer få en skräck i livet. Eller kanske i döden. Sjukt spännande är det här och väldigt läskigt.